Era konkurrenter har fullspäckat program. Vad sa du? Era konkurrenter har fullspäckat program. Jaha. Så att, Jaha. De har fan inte mer än vi i alla fall. Om vi får köra den här låten så är det absolut den största utmaningen som vi har gjort. Den här låten kräver väldigt, väldigt mycket energi. Du håller ju inte i handen utan hon håller. Du kan åka så här då. Vi vill helst kunna vara överallt samtidigt. Vi har inte så mycket alternativ nu. Nu måste ni, ja. Vi kommer att få med så mycket saker och ihoppackat och samtidigt vara mjuka och fina. Och så släpper jag. Jag kommer bli kräkig även om kräkas i direkta sändningar. Jag är så snurrig. Det är en extrem utmaning men det är ju fantastiskt roligt. Fan vad vi vill göra här. Man vill ju så gärna göra det här numret. Oh. 3 månaders slit, Markus. Ja. Nu är du snart där. Oh, shit. Och jag hamnar med. På isen ser vi Markus Fagervall och Johanna Grekesson. Så har ni gjort ett fantastiskt framträdande här i det här programmet under hösten. Bara sättet ni gör entré på visar vilken energi ni har i er åkning, Markus och Johanna. Steg och vågar och mycket intensitet i början av det här programmet. Och den här lowspinnen var också helt okej. Och här är slut. Lyftet som var mer dramatiskt än tidigare. Markus och Johanna. Vad som än händer nu så var det där ert sista åk någonsin i Stjärnor på is. Åh, vad det var roligt. Det var fantastiskt. Det var så... Ja, det var svinroligt. Och hur känner du, Johanna? Ja... Det gick så fort bara, men vi skulle vilja ha kvar en stund till. Det var helt fantastiskt. Det är så skönt att vi fick till dynamiken, att det var en sån låt. Men det gick fort och snabbt och sen kom det ner och blev långsamt. Det var svinbra. Tack så mycket. En applåd för Max och Hanna. Tack. Ja, ni får inte sätta några poäng här i isduellen. Vi har ju ändå en åsikt. Emanuel, vad säger du om det här åket? Det var otroligt vackert. Alltså, jag var rörd och... speechless för första gången, alltså. Otroligt vackert. Vad härligt. Britta,
Ja, det var ett underbart program med mycket känslor igen. Markus är tillbaka på banan tycker jag efter det första programmet, men detta var ett jätteunderbart program. Mycket, mycket bra. Tack så hemskt mycket för det, panelen. Är Markus och Johanna dina vinnare av Stjärnor på is, då ringer du 099-402-01 eller så smsar du Markus till 72-400. Röstningen är avslutad och vi har ett resultat. Vinnaren av Stjärnor på is 2008 är... Grattis Markus och Johanna! Jobbat! Ni får komma hit! Nu står de och suger i sig i folkets jubel! Ja, det får jag. Kom Jesus hit. Kristus! Grattis! Oj, hur känns oj, det? Oj, här har ni den! Fantastiskt! Lars Grimskon! Varsågod! Tusen tack! Den väger 1000 ton! Hur känns det? Ja, det känns helt fantastiskt. Ja, det var en... Jag är så glad över att det var... Ja, över allt det här. Du vinner alla tävlingar du tar dig för. Ja, det är helt otroligt. Jesper och Alexandra har gjort en fantastisk tävling. Det har de verkligen. Ja. Jesper och Alexandra, silverplats. Ni var helt grymma. Hur känns det? Det känns som vi sa innan jättebra det också. Gratulerar Markus och Johanna. De har varit helt suveräna. Och vi har inte varit så dåliga heller, så vi är nöjda. Verkligen inte. Ni har varit grymma. Men vinnaren i Stjärnor på is är alltså Markus och Johanna! Yeah!